6270. Figuren visar graferna till y är lika med x, som ni ser här, den röda. Och sen y är lika med 4 minus x, den blåa. Okay, ska vi svara på några frågorna där, eller uppgifter? Läs ekvationen, alltså x är lika med 4 minus x. Det betyder att de är lika. Så de är lika i den punkten, och det är punkten när y är lika med 2 och x är lika med 2. Så svaret är x är lika med 2. Ni kan lösa den algebraiskt också, som ni ser. Vi ska lösa den. X av 3, nej, 4 minus x. 4 minus x. Algebraiskt. Här där har vi båda led med x. Så har vi 2x är lika med 4. Vi där med 2 båda led. Så har vi x är lika med 2. Som vi har fått här också. Okej. Okay. C. Lös olikheten x är större än 4 minus x. Det betyder att den här röda, den vi pratar om, är större än den blåa som vi har här. Så, det betyder att vi pratar om den här området. Och det börjar när x är större än 2. Okej? Okay? Före det, när x är mindre än 2, så det här 4 minus x är större istället. Därför det är det ovanpå. Mm. Men här är det x är större än 4 minus x.